Det är ändå... Som känner så här efter det för att han drar med. Ja, klart för det. Spetsdelen avgjort, tyckte ni då. Och sen då, du i en annan växel på din rest. Eller hur upplevde du det? Såg vi fel från sin håll? Nej, det vet min är ganska bra samarbetsbitar. Och jag vill inte vara mot spets, men den gick rätt. Och ja, det var ju naturligtvis klart. Och det känner man direkt. Alltså. Ja, alltså den öppningen är, han gillar inte Davids heller och fungerar i alla växledningen tycker jag. Så att ja, jag ville prova en bit där och sen försöka jag komma ner och leda om det gick inte det här heller. Och då var det ju naturligtvis. Är det irriterande? Alltså, jag märker på det, du är inte som vanligt eller brukar 6,000. Absolut inte, ja det är sin ordning. Kronor. 1%. Och jag tittade på den hästen. Jag tittade på den hästen. Det låter inte så dumt. Han vann ju. Så är det ju. Och du var inne på det här scenariot också, Anders, att du skulle bli. Jag tänkte på Kaj också.